Det här ska bli roligt. Livboj. Livboj. Sjöstjärna. Ja, du har valt rätt kod. Använd piltangenterna och styr flygfisken genom maskinrummet. Se upp för svetslopper och försök fånga så många kompassrosor som möjligt på vägen. Klara dig hela vägen genom maskinrummet. Grattis! Du har fått en ny mojäng att hänga upp i Lucky Closets julgran. Jag är nu får börja om från början. Mycket bra. Fint. What?
hela vägen genom maskinrummet. Härligt! Här går det undan. Här ska...